Så. Tjena. Det var ett tag sedan jag har slarvat lite med vloggningen och filmningen, men jag har varit väldigt upptagen senaste tiden. Jag ska ut och bestämma tvättid och svänga sopor. Det är den 6:e idag. Imorgon har jag nytt möte med min jobbcoach. Och ja, ska redogöra för mitt jobbsökande och allting. Som jag har hållit på med rätt mycket nu den senaste veckan framförallt. Tvättid. Där. Så. 7-11. Nu ska jag visa er lägenheten och mitt rum. Här är lägenhetsområde Tomtebo. Sun is shining. Rikta inte linsen direkt mot solen. 252. My home. Du där! Rasmus står och lagar mat, tror jag. Ris. Härligt. Här är köksbordet, fast det är inte så tydligt att det är ett köksbord. Det ligger här under telefonprylar och studiematerial. Vad i helvete är det där för någonting? Filmhyllorna. Och längst ner spel. Och mitt vackra Wii. Oj, den ska inte vara öppen. Perfekt. Det är en ganska meslig tv jämfört med min. Gabriels rum. Nej men för helvete! Och Helena som blir väldigt överraskad här. Du blir filmad. Säg åt han. Det är vlogg här. Hör du det? Hon säger det är vlogg på gång. Det är kul. Det är snabbt här i Helenas rum. Gå inte in Det är där. stökigt där inne. Och nu till det viktiga rummet. My room. Ja, jag vet. Det är det bästa rummet. Tjena snygg. Filmhyllan, eller filmbokhyllan framförallt. Här är filmer, musik, böcker. Det är sånt jag använder, mitt filmmaterial som jag använder när jag redigerar och gör filmer. Massa tidningar. Min garderob. Full med kläder. Konstigt va? Min gigantiska. Det här är bara tillägnat spel. Spel. Och det står trumset i vägen där tyvärr. Här är min gigantiska tv. Mer spel. Den här är fylld med spel tillbehör. Affischer, planscher. Inrätt efter min egen smak. Myshörnan med fåtöljen och lampan som går i en och samma stil. Ja. I like this room. I like my room. Om ni har någonting att undra om mitt rum så kan ni skriva någon kommentar eller någonting. Så kan jag svara på allting om mitt rum eller om lägenheten. En sak. Här har vi affischer. Tomrum affisch. Om någon har förslag på vilken affisch som ska sitta här, så är jag glad för förslag.
Jag hade tänkt Brutal Legend affisch. Om jag sätter dit en Brutal Legend affisch där, kan någon säga vad de 3 affischerna skulle ha gemensamt? Vad mer kan jag säga? Jag håller på att göra en film just nu. Det är en gammal film som jag gjorde tillsammans med min brorsa och ett helt gäng utav hans kompisar. Jag vet inte vad filmen heter, jag måste fråga honom. Men den ska upp imorgon på min Travis DJ Edna-kanal. Ja, jag ska fortsätta med den nu. Men då plötsligt återuppstod Mats när den magiska... Nej. Men då plötsligt återuppstod Mats från sin grav när den magiska draken andades på Mats grav. Det var en drake. Men då plötsligt återuppstod Mats från sin grav då den magiska draken andades på Mats grav. Something like that.